Heavenly Father, we just thank you for your blessing, and we want you to bless Aramais and Ali right now. Come with your Holy Spirit and guide them in your word, and let your word speak to us. Thank you that it's not our thoughts and our words that can change lives, but your word can change our life and your Holy Spirit. So we welcome you and we ask you to speak to us. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Thank you so much. Thank you. Great. So, good morning again. God morgon igen. Ja, باید فارسی حرف بزنم. Jag ska prata persiska. Så jag ska پس امروز شما فارسی یاد بگیرید. Så idag ni ska lära persiska lite. امروز درس فارسی داریم. Det är persislektion. چون می‌خوایم شما را به ایران دعوت کنیم. För du vill att bjuda er till Iran. و با ما اونجا بشارت بدید. Och evangelisera med oss i Iran. آماده هستید؟ Är ni redo? چند نفر حاضر هستن Hur با ما många är به redo ایران att بیان؟ komma till Iran med oss idag? اوکی. واو. Amen. اسماتون رو می‌نویسم Jag ska skriva era namn و تلفن می‌کنم. och jag ska ringa. چون به زودی درهای ایران باز خواهد För شد dörrarna ska öppnas snart. و ما وارد ایران خواهیم شد. Och vi ska in i Iran. من 33 ساله که در آلمان زندگی می‌کنم Det är 33 år jag bor i Tyskland nu. و با این آرزو و امید Och med det här dröm که och hopp وارد ایران بشم، att jag skulle komma in i Iran lever jag. چون اونجا کار زیاد För هست. det är mycket att göra där. اولا تشکر می‌کنم از شبانان این Först کلیسا، att tacka pastorerna, خادمین کلیسا alla som hjälper till, که منو دعوت کردید att ni bjuder in mig till تا kyrkan. امروز صبح با شما باشم. Och jag ska vara med på واقعا den här تشکر morgonen. می‌کنم. Jag tackar väldigt mycket. Jag är väldigt tacksam. خدا برکتتون بده. این یک Gud افتخاری است välsigne. که Det är اینجا en ära för بایستم. mig att jag ska stå här. هرچند که بار اولم نیست، Fast det är inte min första gången. این دومین باره که برای شما موعظه Det är min میکنم. andra gång som jag predikar چند till نفر er. یادشون هست که اینجا موعظه کردم Hur برای många سوئدیا، minns första gången att jag predikade här? ایرانیان از سوئدیا؟ اوکی، خوبه Svenskarna. یادتون، شما یادتون هست. det var کیم fint att du یادشه؟ پس ihåg. میتونم اون موعظه قبلیمو تکرار کنم. Så jag kan säga samma predika igen. یادتون نیست. Ni minns inte det? خدا رو شکر. Ja, tack Gud. واقعا خداوند رو شکرگزار هستم برای نجات خودم Jag är väldigt tack att Gud räddade mig و نجات min تک frälsning. تک شما och för عزیزان. var och en person som sitter här. چه خدای نیکو، رحیم و پر از فیض داریم Vilken underbar Gud har vi som har mycket nåd till که oss. این نجات عظیم را Den här stora frälsningen از بین تمام این مردم mellan alla människor. برای من آشکار شد. Det uppvisade för mig. Eller uppenbarade för آمین. mig. برای من Amen. باز شد که این Uppenbarade مسیح för کیه. mig. Att vem Jesus är. واقعا مسیح آمد تا گناهکاران را پیدا کنه، Jesus kom بجوید att hitta syndarna و نجات بدهد. och göra dem frälst. مثلا در این روزا خدا منو به یاد روزی که من ایمان آوردم میندازه. Speciellt i den dagarna Gud alltså göra att jag ska komma ihåg de تقریبا dagar som jag kom till frälsningen. när jag 44 kom till سال tro. پیش Det var ungefär 44 år sedan. در هندوستان بودم و Jag دعوت var i Indien شدم och jag var برای bjuden یک جلسه بزرگ till en jättestor möte. که حدوداً 20,000 نفر جمع شده Som var بودن. ungefär 20 000 personer där در inblandade. ضمن اگر میخواید بشارت بدید، موعظه کنید، برید هندوستان. Om ni skulle predika eller göra Miljoner nafar evangelisation, jam gå till fan, India så. för att miljoner personer ska komma och samlas. تشنه کلام خدا هستن. För de är törstig för و Gud. من در اون شب از واعظ خیلی معروف بیلی گرام Och på den natten jag Kalama hörde Khoda från ro Billy shenidam. Graham Guds ord. و عیسی را پذیرفتم. Och jag در tar اون. emot Jesus på den natten. من یک شخص بدبختی بودم، Jag دیشبم var en گفتم. trasig person, jag sa det igår också. شخصی که نیاز به کمک داشتم، En person som riktigt behövde hjälp. شخصی که با الکل خیلی دوست بودم، اینطور Jag بگم. var väldigt vän med alkohol. زنجیره‌ای سیگار میکشیدم، Jag rökte alltså cigarett efter cigarett. Som en دزدی kedja. میکردم Jag stjälar.
یک بار داشتم شهادت زندگیمو Det میدادم. var en gång jag ger min vittnesbörd احساس کردم همه کیفاشونو دارن مواظبن. och jag kände alla tar hand om era alltså väskor och sånt. چون گفته att jag ska بودم inte دزدی stjäla. میکردم. För att jag sa jag stjälade innan. الان هم دزدی میکنم. Jag stjäler nu också. از شیطان Från مردم رو Satan. Jag میدزدم و میارم در stjäler ملکوت människor och عیسی lägga مسیح. i Guds hand. خداوند زندگی منو عوض Gud کرد. ändrade mitt liv یک زندگی جدیدی داد. och gav ett nytt liv till mig. گذشتم رو پاک کرد. Han tar bort hela min dåtid و egentligen. یک شخصی درست کرد که بتونه از من استفاده کنه. Och skapade en ny människa som han kan använda mig. سوال من اینه، میدونید چند نفر در دنیا بدون نجات دارن چشم میبندن؟ Här är min fråga, vet ni hur många personer dör eller avlida utan frälsning i världen? آیا میدونید که خیلی از کشورها و جاهای مختلف مردم هنوز کلام خدا را Då نشنیدن؟ är det många länder och många människor som har inte hört om Jesus än eller har inte hört om یک سوالی دارم Bibeln. از Jag شما. har en fråga till er. یک سوالی دارم. Ja, vi har en fråga. اوکی. فکر کردم نگفتید. Yes. آیا نزدیکان شما، Är dina närmaste eller släkter, دوستان dina شما vänner, میدونن که شما مسیحی vet هستید؟ att ni är kristna eller ni är troende? میدونن که عیسی مسیح در قلبتون زندگی میکنه؟ Vet att Jesus bor i... این سوال era خیلی hjärtan. خیلی مهمیه. Det är en jätteviktig fråga. همسایگانتون چطور؟ Hur är det med era granne? Vet de att ni är frälst? آیا Eller از نجات چیزی شنیدن؟ har de hört om Jesus än? متخصصین آمار De statistikerna بله تخمین میزنن که 95% säger att ungefär از 95% اعضای کلیسا av kyrkomedlemmar هیچ موقع بشارت نمیدن. evangeliserar inte. Eller pratar میگن inte om دعوت Jesus. میکنن به کلیسا، میگن ما این کلیسا هستیم ولی بشارت شخصی ندارن. De bjuder in till kyrka, men det är inte alltså personlig evangelisation som pratar om Jesus. بعضی وقتا حتی از ترس این کار رو نمیکنن. Ibland de känner rädd att göra det. من یک کلاهی دارم که روش صلیبه. Jag har en hatt som har en kors på. هر موقع میرم بیرون اونو När میذارم. jag går ut så, eller tar promenad, jag tar det på در mig. جایی که خیلی ها مسلمان هستن I de ställena som är det många و muslimer bor. اونجا میگردم. Så jag går runt med den här hatten. som har سوالات kors på. ایجاد میشه، باشون صحبت Så det میکنم. blir många frågor och de kommer fram och frågar mig. یک مغازه ای از هر موقع وارد میشم اینطور میکنه. Det är en affär som när jag går in, personen som är i affären gör alltid så. چون بهشون بشارت میدم. För att jag pratar om Jesus med dem. Jag vet. آیا شما بشارت میدید؟ Gör ni samma sak? بعضیا میگن اول از خانواده خودم میخوام شروع Det är det کنم. många som säger jag skulle börja från min familj, egen familj. اول من میخوام خودم خوب بشم Först jag vill må bra, alltså själv. و بعد به دیگران بشارت بدم. Och sen prata om Jesus med andra. شما هرگز خوب نخواهید شد. Ni kommer inte aldrig må bra. این فیض Eller bli مسیحه که goda. در ما را خوب خواهد کرد. Det är det Guds nåd som gör oss در goda. حالی که میرویم خدا به ما قوت خواهد داد. در حالی که داریم میریم. Ja, på väg Gud ger oss nåd och kraft. بعضیا میگن خیلی چی میگن میوه هم نمیده، ثمره نمیده. Alltså det är många som säger det är ingen frukt i det. میگن از 25 نفر De säger یک نفر امکان داره 25 ایمان بیاره. personerna, det kan vara en person som kan komma till tro. یک نفر شاید Bara en ایمان person بیاره. kanske. حالا سوال من اینه Så är det برای min fråga. خداوند Till er. آیا اون 25 نفر مهم نیستن؟ Är det inte viktigt för Gud de 25 personerna? متوجه صحبت‌های من هستید Förstår ni vad jag عزیزان؟ säger? Är det bra Amen. med tolkningen? شما آمن هم میگی؟ این Ni در säger این också کلیسا؟ amen. دوستم رفته بود یه کلیسایی Det var min vän som har varit i en kyrka و موعظه میکرد. och han predikade. اومد کلیسا دید هیچ کس کتاب مقدس نداره. Jag kom till kyrkan och såg ingen har Bibeln med sig. بعد گفت خیلی خیلی باید ببخشید عزیزان من امروز کتاب مقدس آوردم. Han sa jag ber väldigt mycket om ursäkt, jag har min Bibel med mig idag.
ولی امروز ما چی میگیم؟ لطفاً کتاب مقدس‌های خودتون رو روشن Men کنید. vad säger vi idag? Vi säger tända på eller sätta på era دیگه biblar i نمیگیم باز mobilen. کنید. Så inte öppna längre. درسته؟ چند نفر Eller hur? کتاب مقدس روی هندی موبایل؟ Hur många har bibel i آره، telefonen? همتون. اکثرتون. آره، بله، många. yes. پس switch on your Bibles. عزیزان من، امسال یا سالی که شروع خواهیم کرد، Mina kära, den här året vi ska börja, 2025, خدا ما را دعوت میکنه Gud bjuder oss تا به این مسئله جدی‌تر عمل att کنیم. tänka lite mer seriös, eller akta mer seriös omkring من این evangelisation. کلیسا رو نمیشناسم. Jag känner inte er, eller من den här شما رو kyrkan. تک تک Jag نمیشناسم. känner inte er var och en. ولی میدونم که این قلب خداست Men jag vet att det är det Guds برای hjärta شما در för امانوئل er i Immanuelskyrka. و برای ما Och för فارسی oss زبانان هر جای این precis دنیا folk که också, هستیم. var som vi bor egentligen. ایرانی ها روز به روز به خداوند عیسی مسیح ایمان میارن. Iranier kommer till tro mer och mer var och en. ما هر روز جلسات داریم از طریق کانال یا ساتلیت بشارت میدیم. Varje dag vi har programmer i satelliten att vi لااقل evangeliserar 5 میلیون interkyrka. نفر در ایران این رو گوش میکنن هر Ungefär جمعه. 5 miljoner människor i Iran hör det, eller lyssnar på det och ser det. کلیساهایی که ما در اروپا و خارج از اروپا بنا کردیم De kyrkorna vi pionjärade här i Europa och i USA, فقط میسیون ما یا شورای ما bara vår mission eller vår board, 14 کلیسا در ترکیه داره. har 14 kyrkor i Turkiet. 34 و تا 40 جلسات خانگی که underground 34 church میگن till 40 möte i underground churches i Iran egentligen har vi. داریم اداره میکنیم. Vi tar hand om dem. خدا رو شکر. Vi tackar Gud för det. فکر کردم خوشحال میشید. ما درباره خاورمیانه و ایران صحبت Vi میکنیم pratar om Mellanöstern och Iran, که همه چیز بسته att است. allt är stängt. برای اینکه زندگی کنی باید جان تو بدی. För att du ska leva, du و ska ge خیلی ditt از liv. دوستان من Och det är många شهید av mina شدن اونجا. vänner har lämnat sitt liv eller martyr i den här vägen. خیلی از کشیشان شهید شدن. Många pastorer har dödats eller avrättats på خیلی grund از av tro. اعضا الان توی زندان هستن. Många medlemmar är i fängelse nu, ولی خداوند کار میکنه. men Gud är verksam. یک نفر در ده خیلی دوردستی از تهران En منظورم person som bodde i en by väldigt långt från Teheran, som در är حال نماز huvudstaden, خوندن بود. var i bönestunden. میدونیم I muslimska مسلمانان sätt. 5 بار در Ni vet att روز نماز muslimerna har میخونن bönestund 5 gånger om dagen. و میگه یک مرتبه در حال نماز بودم Han ser direkt på چون یک den här آیه ای momenten. هست این رو همیشه تکرار میکنن مسلمانان Det är en vers som muslimerna upprepar alltid. که راه حقیقی رو به من نشون بده. Gud visar mig rätta vägen. و Eller این شخص sanningsvägen. میگه در حالی که دعا میکردم Personen sa på den här stunden jag sa det, و این آیه رو تکرار och میکردم jag upprepade i تا bönestunden. حالا از هیچ مسیحی نشنیده بود. Jag hörde det aldrig, han hörde aldrig مسیحی från en ندیده kristen. بود. Han såg aldrig någon میگه یک kristen eller مرتبه یک troende. نوری از اون زیر در اصلی وارد Han såg plötsligt اتاقم ett شد. ljus som kom från dörren in و i شبیه صلیب hans شد اون rum. نور Och den här ljuset blev som en kors. و با صدای بلند شنید Och han hörde också med hög ljud. من راه و راستی är هستم. sanningen. Jag är väg och sanningen. تو کی هستی؟ du من är. عیسی هستم. Han frågade vem du är och rösten sa jag är Jesus. و میاد تهران که کلیسایی پیدا کنه. Och han flyttar till Teheran för با att hitta en کشیشی آشنا kyrka. میشه و تعریف میکنه Han möter en pastor och pratar och planerar. و زندگیش عوض میشه. Och hans liv تعمید ändras. میگیره. Han döpar sig هللویا. och kom till tro. آمین. Halleluja. خداوند کار میکنه. Gud är verksam. میدونید که در ایران ما با جادو و جنبل و نمیدونم از این کارا زیاد Ni vet här i داریم. Iran vi har väldigt mycket magi och sånt också. Alltså magic lite. خداوند آزاد میکنه مردم را Gud gör oss fria. و Gud gör به folket خودش fria. وصل میکنه. Och koppla
till sig själv. من امروز میخوام در مورد 4 نکته یا شاید بیشتر Idag ska jag صحبت prata om کنم 4 باتون. punkter eller mer till er. چرا بشارت اینقدر مهمه؟ Varför evangelisation är väldigt من ساعت viktigt. ندارم. به من گفتن Jag که har en tid. چون کجاست؟ اوکی. Jag har ingen tid, men jag bara اوکی visar تا det. ساعت چند میتونم؟ الان کی شروع کردیم؟ Hur mycket tid What har time vi? did I start? Okay. She said go 4 hours. Hon sa gå, fortsätt 4 timmar. نمیدونم از غذای دیشب مونده که به این عزیزان Jag بدیم. vet inte om det finns mat från igår kväll. بیارید دعا میکنیم زیاد Så میشه vi با ska هم be till detta میخوریم. så det blir mer så vi kan äta alla tillsammans. آمین. Amen. یا اوکی. پس چرا Varför بشارت اینقدر مهمه؟ evangelisation är väldigt viktig. اولین نکته اینه که چون دستور خداست. Första punkten det är det för att det är det Guds ord. متی باب Eller det 28 är vad آیه Gud sa att vi 19. ska göra. Det står på Matteus 28 19 28:19. بخونید شما. Jag ska läsa det på svenska. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faders och Sonens och den helige Andes namn. این خواهش نیست. Det är inte ett be att Gud ber oss att göra det. این دل بخواهی نیست. Det är inte om vi gillar att göra det. اگر مسیحی هستید، Om vi är troende, om vi är kristna, اگر عیسی مسیح خداوند من و شماست، om vi tror på Jesus som Gud, این یک دستوره. då är det en order från ما Gud. تو اروپا معمولا میترسیم بگیم این دستوره. Ibland vi i Europa är rädda att säga att det är något order, det är något måste. باید خیلی نرمتر بگیم. Jag ska säga det lite mildare kanske. ولی چون من ایرانی Men för att هستم jag är iranier و کلام خدا در خاورمیانه نوشته شده، och Guds ord har skrivit i Mellanöstern, این یک دستوره. så det är en order, så det är något måste vi ska göra. It's a command. It's a command. آمین. و اگر این دستور رو عمل نمی Och så کنیم om vi skulle inte göra det, بدونید که از دست دادیم. så ni vet att ni missar det. وقتی وقت داشته باشم نمیدونم این نه Om jag skulle دستوره. ha tid eller om jag gillar eller om jag kan. Nej, det är inte så. Det är Shoma ett måste. midunit. Vi måste göra det. در Det är en چین command egentligen. Ni vet att i Kina, وقتی 2 تا ایماندار همدیگر رو میبینن när 2 troende träffar varandra, چطور اول پرسی میکنن؟ hur de hälsar varandra. سو نیکلاس Niklas kom. سلام. Hej. من 1000 نفر رو به مسیح میبخش 1000 زیاده 10 نفر رو امروز به مسیح رهبری کردم. Jag leder 10 personer till Jesus idag. بعد شما چی میگید؟ Och vad skulle jag säga? میگید من 5 نفر رو. Och du säger, jag ledde 5 personer eller 12 personer till Jesus idag. Okej. اوکی. یا فقط همین. Bara så. حالت چطوره؟ چیکار De میکنی؟ säger inte, hur mår du, vad gör du, hur är چی läget? ارزون De säger شده؟ inte چی så. گرون شده؟ De säger, vad blev dyrt, vad blev نجات billigt? مردم براشون مهمه Det viktigaste för dem و میگن روزانه folkfrälsning. 10,000 نفر به جمع ایمانداران Så de اضافه säger میشه. varje dag kom 10,000 نفر 10 000 personer kom till tro varje dag و i Kina. بیشتر و بیشتر. Kanske mer och هللویا. mer också. میخوایم این کلیسا پر بشه، تمام صندلی ها؟ Vill ni att alla stolarna blir fullt i میخواهید den här kyrkan? Vill یا ni نه det? همین کافیه؟ ما Eller det خوبیم. räcker så? ما حالمون خوبه. به جایی که بشارت بدیم با آکواریوم مشغول هستیم. Istället att göra evangelisation, vi är lite upptagen med den ställe som vi sätter fiskarna på, akvarium. این کلیسا همین که هستیم خوبه. Vi blir alltså trivs, Aquarium, ja, ja. precis. Så vi blir trivs, eller ja, mätt med vad vi har egentligen. ولی ماهیای زیادی هستن که Men باید det finns صید många بشن. fiskar ute som behöver و این دستور خداست. och det är Guds Amen. order, det är Guds kommand att vi یه ska göra ذره det. به این ور و اون ور نگاه کنیم. Titta lite runt om. دفعه دیگه که اومدم Nästa gång som jag kom, من خودم رو دارم دعوت میکنم. jag bjuder i mig själv. Nästa gång, خودم رو دعوت میکنم. jag bjuder i mig själv. تمام این صندلی ها میخوام پر Jag بشه vill att alla de stolarna ska به bli فیض fullsatt خداوند. med Guds nåd.
دومین نکته چرا بشارت مهمه؟ Andra punkten varför evangelisation är viktig. چون فریادی از عمق جهنم به گوش ما میرسه. För att vi hör en stor röp från Satan, eller ja, typ. Ja? Det var väldigt svår mening. Exakt, det var från en helvete. Det är jättestor rop som vi hör från helvete. Okay, it took long. You are preaching, come on. افرادی که شما میشناسید De personer som ni känner و بدون خداوند، بدون och نجات är utan Gud eller frälsning, اینا مردند، de är död, فریاد میزنند de ropar که چرا این بشارت به من att varför نرسید، jag har inte hört om چرا من Jesus. نشنیدم، Varför jag inte hört. چرا هیچ کس نبود به من بگه. Varför det var ingen som skulle prata eller عیسی berätta om مسیح Jesus till mig. کارش رو تموم کرد، Jesus har gjort den klart ولی på حالا korset. نوبت ماست Nu är det vår tur. تا این پیغام نجات بخش را به دیگران برسونیم. Dela den här Amen. hoppet eller dela Guds ord med andra. لوقا باب 16 آیه 27 و 28. Lukas evangeliet 16. من توضیح میدم، شما حتما نباید بخونید. اوکی. Så jag ska inte... یادتون از ثروتمند و ایلازر مرده Ni minns بودن. berättelsen om... Jag ska läsa det. Så det är Lukas 16, 27. 16, Yeah. 26 och 27 och 28. Mannen sade, då ber jag dig, fader, att du skickar honom till min fars hus. Jag har 5 bröder och han måste varna dem så att inte de också kommer hit till detta plågans ställe. این ثروتمند داشت عذاب Så den میکشید، rika man var i en dålig در situation. آتش عذاب میکشید Han var i helvete. که حتی میگه یک قطره از اون آب روی زبانم بذارید Han var väldigt törstig så han ber bara få lite vatten. و خواهش میکنه که به 5 برادر Och han خودشون ber för de andra 5 bröderna. خبر بدن که اینجا محل رنج و Säger till عذابه. andra 5 bröderna att här är det istället för att man ska må inte bra. برید خبر Gå بدید och säga till تا اونا هم نجات så att بیابن de blir frälst också. و اینجا نیان. Och kom inte på helvetet eller vad han är. آمین. Amen. پس باید آگاه ساخت، Så vi måste prata om Jesus med چون andra. در جهنم هستن. För att de är i helvete. Och så här menar egentligen att Gud ska inte hamna i نکته helvetet. بعدی Ta من، ut dem. Min andra punkten. اعمال رسولان باب 16 آیه 9. Apostlagärningar 16, 9. Ska jag sjunga? På natten hade Paulus en syn. En makedonier stod där och bad honom, kom över till Makedonien och hjälp oss. Come over to Macedonia. Kom till Makedonien. چی میبینید اینجا؟ Vad ser ni där? احتیاج و نیاز مردم دور و اطراف ماست. Ett nöd till andra runt omkring. Alltså vad de behöver. Ett behov till andra شاید runt خواب omkring. نمیبینید شما، Kanske ni har ingen dröm. شاید رویایی ندارید، Ja, kanske ni har ingen ولی dröm. کلام خدا رو دارید Men ni har Bibel. و این کلام داره یاد میده به ما Och den här orden lär oss تا به دور و اطراف خودمون برسیم. att vi tar hand om andra runt omkring oss. ما به ایرانیان یاد میدیم Vi که lär till iranier att خانواده‌تون، دوستانتون همه نیاز به این نجات دارن. era vänner eller familj och alla andra som är runt omkring er behöver Jesus. به شما من تعلیم نمیدم، Jag lär inte ut någonting här. تشویقتون Jag bara میکنم uppmuntrar er تا چشمان دلتون باز بشه för att öppna era hjärtans ögon و این احتیاج رو ببینید. och se den här behov. اشتیاق مردم شناخت حقیقته. Vad folket behöver är att känna چون sanningen. eller خیلی vet از sanningen. مردم به پوچی این زندگی پی بردن، För det är det många personer som känner sig tomt. اما کسی نیست که Men det اونا رو آگاه finns بسازه ingen för att ska prata om sanningen till dem. که مسیح میبخشه. Att Jesus förlåta. میدونید یک روانشناس در بیمارستان یا تیمارستان چی میگه؟ Vet ni vad en psykolog säger?
میگه این مریضای من Säger att mina patienter, اگر بدانند om de skulle که veta گناهانشون پاک شده att deras synder har و کسی förlåten هست که وجدانش رو پاک och det میکنه، finns en person som kan میگه در rätta till عرض 2 یا 3 روز مرخص میشن. så de kan gå hem efter 2 eller 3 dagar. و عیسی مسیح اینجاست تا Och Jesus är här بیامرزه för att förlåta oss و نجات بده och frälsa oss. و ما اون رو نگه داشتیم برای Men vi خودمون. bara behåller honom för vår این själv. برای منه. Han är bara för mig själv. مثل بچه ها. Som نه barn. این مال منه. Det är min. مثل بچه باشیم ولی کلام خدا رو به دیگران بدیم. Ja, så var som barn med bara dela Guds ord med andra också. من و شما لازم نیست که مثل مردم مثل پولس حتما خواب ببینیم. Vi behöver inte ha något dröm som Paulus hade, گفتیم کلام رو داریم så vi vet att vi har Bibel. و دوم به دور و اطراف خودتون نگاه کنید. Och vi kan se runt omkring oss och se behovet. دوباره این سوال رو میکنم. Och jag frågar igen, بین همسایه هاتون mellan era grannar, چند نفر میدونن که شما مسیحی hur هست؟ många vet att ni är troende? نه که مسیحی هستم. خب سوئد همه میگن مسیحی هست. Alltså kanske alla i Sverige säger att jag är troende. نه مسیحی هستیم. یا تو آلمان هم همینه. Eller det är samma sak i Tyskland också. ولی چند نفر میدونن که زندگی شما متعلق به عیسی Men مسیح؟ hur många vet att era liv är till Jesus Kristus? من هر جا میرم بشارت میدم. Var som igår jag gör evangelisation. هر Eller pratar جا om فرق Jesus. نمیکنه. Det spelar ingen roll. Var تو som helst. هواپیما باشم، تو قطار Om man باشم. skulle vara i flyg eller om man skulle vara i tåg. توی لیدل دارین شما اینجا؟ om i Lidl. لیدل باشم دارم خرید میکنم. Jag handlar. همونجا بشارت رو میدم، به مردم کلام رو میرسونم. Där är jag också Guds ord till andra. نه که چون من آدم خوبی Inte för هستم. att jag är en god person. یاد گرفتم Jag lärde ut mig که بشارت چقدر att مهمه. hur viktigt är det att prata om Jesus med andra. آمین. Amen. با من بگید بشارت مهمه. Säg med mig, evangelisation är viktig. من نشنیدم. Jag har inte hört. Det blir inblandat. اول سوئدی، Först på svenska, evangelisation är viktig. حالا فارسی. Nu på persiska. از امروز شروع Vi میکنیم. börjar från idag. آمین. Amen. میرید مغازه غذا بخرید، När vi går ut och handlar, یه لبخند بزنید. bara le. لبخند حتما Det är بزنید. viktigt att le egentligen. یه واعظی اومد موعظه کنه. Det var en predikant. حالا اینو یادم اومد. Jag bara kom på det. به مردم نگاه کرد، Jag kollade på människor. خیلی جدی Han var نشستن. väldigt seriös och såg att människor sitter väldigt بعد seriöst. گفت وقتی درباره آسمان صحبت Han میکنید sa när vi pratar om himlen, لبخند بزنید. ni ska le. بذارید مردم بدونن آسمان چه جای Låt خوبیه. människor se att hur ska vara i himlen, att det är en bra وقتی ställe. در مورد جهنم میخواهید صحبت Vi کنید، ska prata om helvetet. همین قیافه هایی که دارید خوبه. Det är bra att ha så här ansiktet. Väldigt seriös. البته منظورم شما Men jag menar inte نیستید. er i alla fall. من هرچی هست میگم، شما منو Jag ببخشید. bara säger det, ni var ber om ursäkt, jag menar inte er. و نکته بعدی، Och andra punkten, این آخرین نکته det är منه. det min sista punkt. وقتی واعظین میگن آخرین نکته، När predikarna säger det är min sista punkt. this is the beginning of the journey. Ja, så det är början. و آخرین نکته Och sista punkten, در دوم قرنتیان 5:14 andra هست. Korinthierbrevet 5, 14. 14. Jag ska läsa det. Kristi kärlek lämnar mig inget val. Ty jag har förstått att om en har dött för alla, då har alla dött. محبت خدا Guds kärlek و رحم خدا och hans nåd نسبت به مردم till människor منو وادار میکنه ger mig inget val که به مردم بشارت att بدم. jag ska inte göra evangelisation.
محبتی که نسبت به مردم دارم. Hans kärlek som jag har till människor. اگر مردم را دوست داشته باشیم Om vi älskar människor och andra بشارت خواهیم داد. så vi pratar om Jesus med dem. آمین. Amen. اگر مردم را دوست داشته باشیم Om vi älskar människor بشارت خواهیم داد. då vi pratar om Jesus med dem. اگر مردم را دوست داشته باشیم Om vi älskar människor بشارت خواهیم داد. vi pratar om Jesus med dem. اگر مردم را دوست داشته باشیم Om vi älskar människor بشارت خواهیم då داد. vi pratar om Jesus med dem. I'm just repeating. Jag bara خیلی upprepar. خوب. Again I remember the joke, sorry. Jenny bara kom på ett skoj. یه واعظی 3 الی 4 هفته مرتب درباره محبت صحبت Det var en می‌کرد. predikan som pratade om Guds kärlek 3 till 4 veckor i rad. همون موعظه، همون نکات، Samma predika, samma punkter, همون مثال‌ها رو samma بعد یه exemplar نفر för جوان 3 ایستاد veckor. گفت دیگه موعظه تو نداری؟ Och det var en ung man som bara står och säger, har du ingen mer predika, ingen mer att säga? گفت دارم. Han sa, jag har, ولی آیا این چیزی که موعظه میکنم عمل کردید؟ men gör ni vad jag säger? هر موقع عمل کردید När som ni har gjort den, بعد یه موعظه دیگه då jag pratar om میکنم. något annat. گرفتید؟ Förstår ni? پس بشارت مهمه. Då är det viktigt att prata om Jesus med andra. محبت خدا اگر مردم رو دوست داشته باشیم Då om vi älskar andra, و برای دوست داشتن مردم باید درد زه داشته باشید. درد زه درد زنانه است که بچه میزایند. och för att älska människor vi måste ha den här unten درد som زه زایمان همونه. man får det när man alltså när ett kvinna ska föda barn. Vi måste ha samma ont. Det är مادرها det vad اونایی که Paulus säger. بچه دارن دستاشون رو De som har بلند کنن. barn här kan. البته زنا مردا که Jag menar bara کاملا kvinnor, inte män. شما یا you have 6 also grandchildren. Så این درد Så ni vet vad, alltså hur det ont är وحشتناکه نه؟ när ni ska föda barn. Det är fruktansvärt. من نکشیدم Jag har inte känt den. Inte jag heller. ولی اون بچه رو دوست دارید Men ni که älskar den هنوز barnen. ندیدینش. درسته؟ Men ni inte träffat honom eller henne än. منتظرین به دنیا بیاد Ni väntar för att han ska föda eller hon ska و föda. خانواده رو شاد کنه. Och göra familjen glad. سوال من امروز اینه آیا می frågan är- درد زایمان یا درد زه برای مردم داریم Har ni samma ont för andra människor? و محبت باعث میشه که ما درد زه پیدا Och کنیم. Guds kärlek kan vara orsaken till den. Att vi hittar det här در onda. امثال سلیمان باب 11 آیه 30 I Ordspråksboken 11:30 säger det så. Den rättfärdiges verk blir ett livets träd. Men våld utsläcker liv. کسی که جانها را صید کند حکیم است. Jag bara läste det. آمین. Amen. با آیه آخر من میخوام تموم Då کنم. jag slutar med sista versen. متی باب 9 Matteus evangeliet 9, آیه 37 37. آنگاه به شاگردان خود گفت Och han sa det حساد till sina فراوان است lärjungar. Skörden är stor, لیکن عملی کم. men arbetarna är få. پس از صاحب حساد استدعا نمایید Be därför skördens herre تا عمل در حساد خود بفرستد. att han sänder ut arbetare till sin حساد skörd. فراوان است. Skörd är چه در stor. ایران Iran, فرق نمیکنه، det spelar ingen roll. در سوئد، I در Sverige, آلمان Iran, i حساد فراوان Tyskland. است. Skörden är mycket, eller är stor. میدونید کی میگه مسیح این کلمه رو، این Ni vet när جمله Jesus رو pratar om dessa. چی میگه؟ میگه به بالا نگاه کنید، Han säger kolla uppe. به بالا himlen. نگاه کنید. حساد اونجا سفید شده، آماده است. Så här är skördarna. Det är redo. چند لحظه بیستید خواهش Kan vi میکنم. stå några minuter? خواهش میکنم همه پایین نگاه کنن. Jag bara ber همه att vi alla kollar همه ner. پایین نگاه کنن. Alla ska kolla چی ner. میبینید؟ Vad ser ni? کفشامو و خودمو. Jag ser skorna och mig själv. درسته؟ Eller hur? خودمو میبینم. Jag ser وقتی mig به själv. بالا نگاه میکنید، حالا بالا نگاه Men کنید، när vi ser uppe
Vi ska kolla یا upp det. روبرو نگاه Eller کنید. kolla framför. چی میبینید؟ Vad ser ni? مردم را خواهید دید. Vi ser människor. وقتی پایین اندرا. نگاه کنیم خودمون را خواهیم دید. När vi ser nere, vi ser vår själva. همش توی زندگی خودمون هستیم. Vi alla ser i بدبختی vårt själv. خودمون، Bara vårt behov. مشکلات خودمون، Bara vårt مریضی problem. های خودمون، Bara våra synder. ضعف های خودمون. Vår vikelse. فقط Alla, اونا vi میبینیم. bara ser det. در حالی که مسیح میگه اونا رو فراموش Så کن، Jesus säger, glöm bort dem. برات فکر میکنم. Jag tänker på dem. Jag تو har dem به i بالا åtanke. نگاه کن و حساد رو ببین که Kolla آماده uppe است. och se skördarna som är redo. برای بقیه من برات فکر میکنم. Förresten, jag tänker på. آمین. Amen. آمین. خدا برکتتون بده. Gud دعا کنیم با välsigne هم. då vi ber. با هم دعا کنیم. Vi är tillsammans. هللویا. خداوند تو رو شکر میکنیم Gud, jag tackar dig که تو اینجا att هستی. du är här. ما تو رو دعوت نمی کنیم. Vi bjuder in till dig. تو حق و تمام اقتدار رو داری ای خداوند. Du har all auktoritet. تو وارد قلب ما شدی. Du har kommit i vårt زندگی ما رو hjärta. عوض Du کردی. förvandlade vårt liv. دعا میکنیم تا خداوند آن چیزی که در قلب توست برای ما آشکار Gud, du بشه. bara ber att ditt hjärta uppenbarar för oss. چشمانم را از پایین برداره خداوند. Ändra mina tankar och mina syn från کمک کن nere. که روبرو را Och ببینم. hjälp mig att se framför mig. کمک کن تا کلام تو را عمل کنم Hjälp mig att jag ska göra ditt ord. و فقط در آکواریوم نگاه Jag ska نکنم. inte bara se i akvarium. مرسی و که این fiskarna inne. خدمت را به همه ما دادی. Jag tackar för att du valde vi alla för det. چقدر ما میخواییم خدمات مختلف در کلیسا داشته باشیم. Så vi vill ha olika tjänster i kyrkan. او چقدر دعوا هست سر این. Ja, det är väldigt slag för det. چقدر مشکلات در کلیسا هست Det blir سر väldigt konflikt och خدمات problem för مختلف. tjänster i kyrkan. در حالی که تو خدمت بزرگی به ما Fast den دادی. största tjänsten som du خدمت kallade oss till, مهمی به ما دادی. som är jätteviktig, خدمتی که در قلب تو هست به ما دادی. vad som är ditt hjärta du gav شبان oss. باشیم، کشیش باشیم، Vi ska vara pastorer, حسابدار کلیسا vi ska باشیم، vara typ ekonomer آشپز till kyrkan کلیسا och vi ska باشیم. laga mat i kyrkan. راننده اتوبوس کلیسا Och vi ska باشیم. köra buss eller bil till kyrkan. یک خدمت مهمی داریم Vi har en jättestor تا tjänst. بشارت را به همه Att برسانیم. prata om Jesus till andra. به نام عیسی مسیح. I Jesu namn. آمین. Amen. آمین. هللویا.